Jag befinner mig utanför Mediamarkt i Norrköping. Och då undrar ni säkert varför gör jag det. Först och främst är det jag åkte hit för att kolla på lite prylar till mig själv. Men utöver det så var jag också väldigt, väldigt nyfiken på vad en iPhone 11 kostar för någonting. Det är inte för att jag ska köpa en till mig själv. Det är för att jag kan behöva den informationen för den här videon. Och varför, det kommer ni få veta om en liten stund. För idag så ska jag nämligen prata återigen om Pontus Rasmusson. Men först tycker jag vi tar en liten recap på allt som har hänt. Föräldrarnas ansvar att ta reda på vad ens barn gör. Du har ju verkligen inte lärt dig någonting. Allt handlar om pengar för dig. Nej, då kan man ha något hörselfel eller något. Men du? Oh my god, jag var så glad att inte min unge hade pratat om alltså. Och så lägger du upp en bild på dig själv när du låtsas gråter. Förstår ni hur vidrigt det här är? Okej. Så Pontus Rasmusson, killen som vi alla känner till som en entreprenör, en youtuber, en TikTok-kändis, men också killen som faktiskt blåser barnfamiljer på pengar. Han gjorde ju sin förlåt-video. Och det gick väl lite så där. Han bestämde sig för att han skulle skänka en krona till Barncancerfonden för varje ny person som prenumererar på hans YouTube-kanal efter just den videon. Istället så tappade han ett par tusen, tror jag, följare på sin YouTube-kanal. Så att de där pengarna kommer nog Barncancerfonden aldrig få se. Pontus Rasmusson, han tog ändå typ en vecka, nästan två veckor tror jag, och laddade inte upp någonting alls på sin YouTube-kanal. Jag tänker att min första tanke var att men självklart tar han troligtvis en liten paus, funderar på vad han har gjort, vad han ska göra framöver, hur han liksom har hanterat hela den här situationen överhuvudtaget. Troligtvis kommer han ha lärt sig någonting av det här, och förhoppningsvis kommer alla dessa föräldrar att så småningom få tillbaka sina pengar. Jag har ju fortfarande bra kontakt med de flesta föräldrar som har blivit påverkade av det här. Och jag kan än så länge säga att det är fortfarande inte många av de föräldrar som har blivit av med pengar som har sett röken av sina pengar. Men Pontus Rasmusson kommer då ut med en ny video. Wow, doftar fantastiskt, så nice. Men du sa ju faktiskt att det blir för svårt, ja? Så det här förtjänar du. Någonting som väldigt, väldigt många av mina tittare och de som har sett mina tidigare videos blir väldigt upprörda över är att Pontus Rasmussons nya video går egentligen bara ut på att kasta pengar. Och det man träffar med bilen kommer den andra personen att få köpa. Gant, Gucci, Barfix TV, PlayStation, Xbox, Apple Store, där man kan vinna en sportbil, en Gruderolex-docka eller 10 000 kronor från den andra personen. Han gör alltså så att han har en pil. Han har en tavla med olika märken eller olika butiker. Och han säger, där pilen landar, där ska jag shoppa helt enkelt. Jag fick Apple Store! Pontus, vad är det för mening att ha en ny iPhone? Du har ju redan en. Ja, fast nu kan jag ringa två personer samtidigt. Hallå, du är galen. Den här tvn kostar 21 990 kronor. 7 000. Och i slutet av videon så lyckas hans mamma till och med träffa en bunt med pengar. En bild på en pengabunt där hon säger, Pontus, jag har vunnit 10 000 kronor. 10 000 kronor? Jag har lagt en på 10 000 kronor. Ja, visst gör hon det. Och där ska han sen stå och langa upp 500 efter 500 ända tills hon har fått 10 000 kronor av honom. 10 000. Ha! Det här har jag alltid velat göra!
Och jag förstår att det här sticker väldigt, väldigt mycket folk i ögonen med tanke på att du har återigen ännu inte betalat tillbaks de pengar du faktiskt är skyldig, om man säger. Men nu kommer vi till det absolut värsta med den här videon. Som ni minns så gick Pontus Rasmusson ut i en förlåt-video där han försökte köpa tillbaka sina följare genom att säga att för varje ny person som prenumererar på min YouTube-kanal så kommer jag skänka en krona till Barncancerfonden. Jag valde då att gå ut i en video och kritisera honom för hans sätt att försöka köpa tillbaka följare genom att få sympati om någon kompis som hade gått bort i cancer och så vidare. Och i min video så valde jag att själv donera 100 kronor till just Barncancerfonden. Och väldigt många av mina följare och de som tittade på mina videos valde att hoppa på samma tåg. Så jag har fått väldigt mycket print screens och meddelanden om att folk har donerat 50 kronor eller 100 kronor. Vissa har till och med donerat ända upp till 1000 kronor till Barncancerfonden. Och folk tog ett eget initiativ och istället för att prenumerera på Pontus Rasmusson så valde de att donera egna pengar. Och ja, det gick lite som det gick och Pontus Rasmusson sjönk som en sten och tappade väldigt mycket prenumeranter. Nu så har Pontus i sin nya video bestämt sig för att ta en ny strategi eftersom att det här med Barncancerfonden inte riktigt fungerade för att få prenumeranter. Så nu försöker han locka barn och ungdom med någonting som är mycket, mycket mer intressant för dem. Nämligen en iPhone. Som du kunde se tidigare i videon så gick Pontus Rasmusson och köpte en iPhone 11 på Apple Store. Och som han själv sa så har han redan en iPhone, så vad ska han ha två iPhones till? Så han beslöt sig för att låta ut denna iPhone till någon av sina tittare. Men det finns en liten, liten twist för att du ska kunna vinna den iPhone. När jag kom hem insåg jag att jag inte har någon som helst användning av två stycken iPhone 11 Pro. Och därför har jag bestämt mig för att tävla ut den här tidningen. Så allt du behöver göra för att vinna Sprillas med iPhone 11 Pro är att prenumerera på min kanal. Kommentera att du vill vinna iPhonen. Hela tävlingen finns på min Instagram, Pontus Rasmusson. Så superviktigt att du prenumererar, för när vinnaren väl så kommer det kollas att du behöver alltså prenumerera på hans YouTube-kanal för att ha chansen att vinna denna iPhone. Jag tror också att du behöver like hans bild på Instagram och så vidare och så vidare. Så att det fanns väldigt mycket krav, framförallt att prenumerera på hans YouTube-kanal för att vinna just denna iPhone. Och detta kommer han också kontrollera väldigt, väldigt noga så att du verkligen prenumererar. Och vad vet vi om just barn och yngre tittare? De älskar teknik. Alla 9-åringar vill ha en iPhone 11. Därför valde jag också att åka till Mediamarkt för att kolla vad en iPhone 11 kostar. Och som billigast så kostar en iPhone 11 alltså 13 000 kronor. Pontus Rasmusson försöker nu alltså köpa tillbaks sina följare genom att låta ut en iPhone 11 för 13 000 kronor. Och han har återigen ännu inte betala tillbaks de pengar som han faktiskt är skyldig dessa föräldrar. Så man kan kort och gott säga att Pontus Rasmusson lottar ut en iPhone 11 som han har köpt med de pengar som han har blåst barnfamiljer på. Så det är precis det här han gjorde med sin barncancerfond-grej. Bara att det funkar inte riktigt lika bra för att 9-åringar ser kanske inte samma värde i att skänka pengar till Barncancerfonden som de gör i en iPhone. Pontus Rasmusson har nu börjat få väldigt mycket prenumeranter igen. Och allt detta för att någon där ute kommer vinna en iPhone 11. Problemet är att jag tror inte de barn som tittar på honom förstår att chansen att du ska vinna denna iPhone är minimal. Ska jag vara helt ärlig, så tror inte jag att någon av er som prenumererar på hans kanal kommer att vinna den iPhone. Jag kommer ha stenkoll, vi är många som kommer ha stenkoll på vem som vinner den iPhone. Vi kommer ta kontakt med den personen. För att jag tror att Pontus Rasmusson fejkar allt det här. Jag tror nämligen att Pontus Rasmusson kommer skapa ett fejkkonto som i sin tur kommer vinna denna iPhone. Jag menar, varför skulle han inte göra det? Jag menar, kolla på alla de vidriga saker han redan har gjort. Så varför skulle han inte kunna fejka en iPhone giveaway? Även om de här föräldrarna inte har fått tillbaka sina pengar än, så har vi faktiskt fått en liten vinst i allt det här. Och det är nämligen så att ERB kom ut med ett meddelande på sin hemsida där de menar på att Studio Universe, alltså Pontus Rasmussons företag, inte längre får använda sig av det här telefonnumret för betaltjänster. Så man kan inte alltså längre ringa in till honom och han kan tjäna pengar på det, vilket är en stor vinst. Så att de har alltså beslutat sig för att stänga av hans betaltjänster. Och de skriver då att ärendet är överträdelse av ERBs etiska regler, vilket innebär att
De har gjort ett övertramp, de har gjort någonting som de inte får, så därför har deras nummer stängts ner. Den stora vinsten hade självklart varit att alla dessa föräldrar får tillbaka sina pengar. Vi är inte där än, men jag tycker vi är en bra bit på vägen med tanke på att Pontus Rasmusson inte längre kan använda sig av dessa betalnummer och blåsa barn och barnfamiljer på pengar. Skulle det komma upp någonting mer om Pontus Rasmusson, så självklart så kommer jag lyfta fram det på min YouTube-kanal. Så om du inte redan prenumererar, så får du jättegärna göra det. Och tack så jättemycket till allt support, allt stöd. Hörni, vi hörs i nästa video. Ha det så bra. Peace.